Ja, att hålla ihop i en relation, det kräver väldigt mycket. Det vet alla som lever i en relation. Det kräver ett arbete, ett ständigt arbete faktiskt. Och det där kanske man inte alltid vill se, för det låter inte så romantiskt, men det ger utdelning. Jag bjöd in två personer här för 2 år sedan faktiskt. Och det var Marcus Birro och Jonna Vanatalo som lever tillsammans, har gått igenom enormt många kriser och kom väldigt modigt och berättade för vår psykolog Iggy Linge om deras problem som jag tror de delar med väldigt mycket. Så här lät det då. Men just det här med att vi bestämde saker eller vi bestämmer saker, och det är jätteviktigt att man gör. Men det är väldigt många gånger som Marcus berättar för mig vad han ska göra, och sen lyssnar jag på det, och sen veckan efter när jag kanske känner, jag sa ingenting då, men så känner jag liksom, ja men jag tycker att det är lite för mycket, så men vi har ju bestämt det här. Ja. Ja, fast det gjorde vi egentligen aldrig, utan det var ju han som informerade mig om vad han... Du sa inte heller till vad du tyckte. Nej, men då kan inte jag veta. Nej, det kan inte. Det är ju mitt fel också, absolut. Så att jag säger ju ingenting där, utan jag bara sitter och lyssnar på de här. Liksom, det här ska jag, det här ska jag. Mm, så lätt det då, och nu har jag bjudit hit dem igen. Välkomna hit, Jonna och Marcus. Tack. Det har hänt ganska mycket sedan det där besöket här. Ganska kort efteråt så kunde vi läsa på löpsedlarna att du fick ett återfall. Du gick ut och pratade väldigt öppet om det, och... Och sen så har ni fortsatt att arbeta med relation. Och min fråga är egentligen bara, var befinner ni er nu? Ja, men så där är det fortfarande lite vid sidan av allt det andra. Men ja, var är vi någonstans? Ja, jag vet inte riktigt. Det är ju en ganska svår plats just nu som vi är på, men... Den utmaningen som finns i att vara på lite besvärliga platser i relation är också, alltså, det kan ge kraft till att verkligen ta tag i det man behöver ta tag i. Mm. Det är ju lätt annars att man hamnar liksom i en slentrian där det varken är liksom bra eller dåligt och allting bara rullar på. Sådär. Men, man ska säga att det som gör att det blir ännu mer komplicerat är att ni har 2 barn, väldigt efterlängtade barn, för ni har också beskrivit hur ni förlorade 2 barn. Och det är Milo som nu har hunnit bli 5,5 och Mimmi 4 år gamla. Mm. Och det gör ju att man har ännu mer att leva upp till för de här 2 barnen. Men så är det, fast jag ser inte det att det komplicerar. Nästan aldrig. Jag ser det enbart som en anledning att försöka kämpa för det. Liksom. Mm. Ja. Och, om du sa, Jonna, att det är precis så där fortfarande. Mm. Ja. Vi ska snart ta in vår psykolog Iggy Linge här som ni träffade förra gången. För ni delar ju väldigt många av de här problemen med många, i alla fall vardagsproblemen. Mm. Men om man backar till att det blev ett återfall, Marcus, som du blev väldigt överraskad över. För ni har ju slitit med de här frågorna redan innan. Mm. Då kan man ju tänka sig att det, vad som händer är väl att man känner sig sviken, skulle jag tänka mig. Tilliten får sig en knäck. Absolut. Och som sagt, jag har varit med om det förut. Och jag kan inte riktigt förstå så här i efterhand att jag blir så överraskad eller blev så överraskad igen. Men det blev jag. Fast samtidigt så kan jag känna så här i efterhand att det har ändå tvingat mig att någonstans se över min roll i det hela. Så att jag börjar mer ta tag i det som jag kanske har problem med eller vad som är mitt bekymmer. Vad är det då, om du har ringat in det? Alltså jag jobbar på det fortfarande, men det är det här medberoende-biten som är min... Det är ett ord som man nästan måste förstå bättre. Ja. Vad skulle du säga att det handlar om? Ja, men i mitt fall är det, jag är ju den anhörig, närmast anhörig till en beroendesjuk man. Och under alla år har jag någonstans nästan utplånat mig själv för att försöka... fixa, inte honom kanske, alltså det är så komplicerat så jag vet inte riktigt om jag vill gå in eller försöka gå in på det, men att det är väldigt komplicerat, men det började någonstans därefter, efter det här återfallet, att jag ändå började förstå att det var någonting mer som låg bakom, men att det bara var att våra kalendrar inte funkade eller att han informerade mig om att det fanns någonting annat i botten. Sen har vi som sagt det andra också hela tiden. Hur har det varit för dig då, Marcus? För då måste man ju återvinna förtroendet igen. Ja, det är ju svårt.
Och dessutom så är det ju så, om man vill begripa det här med medberoende lite bättre, kan man nästan ta bort med, därför att en medberoende beter sig och är ganska mycket som en beroende också. Faktiskt. Så att det är ju, man är nästan på samma planhalva. Vad kände du då när du hade svikit familjen? För det var väl det som du kände antagligen? Ja, men man känner skam naturligtvis, man skäms. Samtidigt så vet jag ju att det är en del av sjukdomen, att man tar återfall. Nu är det ju en tid sedan det hände och så. Mm. Men det där med tilliten är ju det enda jag kan göra. Och det kan också vara väldigt frustrerande att man kan liksom inte kasta sig framåt i tiden heller. Jag kan inte visa tillit ett halvår i taget. Jag kan bara göra det dag för dag för dag. Mm. Och jag kan någonstans känna att det kanske inte blir liksom, sett på med den respekten som jag tycker att jag förtjänar. Utan att det finns misstro trots att jag känner att jag är klar. Så är det oftast att en medberoende släpar efter i känsloliv och annat. Och det här med tilliten. Så det gör att det kan komma... Även om jag kan tycka att jag känner mig säker och tycker att jag liksom är värd förtroende, så kanske jag inte är det. Bara för att men jag hur ser er vardag ut? Vi är på en ganska svår plattform, tror jag var du som sa, Marcus, och du höll med. Hur ser det ut idag då? Nej, bara, alltså, jag tycker att jag har kommit väldigt långt också, vill jag påpeka det. Men, nej, men det, alltså, hur ser det ut idag? Vi har ju kämpat, det är nästan så att man, alltså det blir nästan fånigt. Vi är ju en relationskris, alltså synonymt med en relationskris idag, känns det som. Men vi kämpar och ja, jag försöker alltså... någonstans, så alltså vi försöker ju hålla det anständigt, så anständigt det går. Att inte skrika och inte slå och inte kasta och inte dunka i dörrar och kasta porslin och försöka hålla det på någon form av... Men det är alltså, alla former av sönderfall är oanständiga i grunden, så det är klart att det är svårt. Men den här kampen känns väldigt tuff och kräver mycket. Mm. Vill ni leva ihop? Någonstans vill vi ju fortfarande det. Det är ju det som är problemet nästan, att det finns ju... Eller, ja, precis. Det hade ju kanske varit enkelt annars om vi hade tappat den, alltså tappat all hopp. Men det finns ju fortfarande hopp där. Och sen finns det ju väldigt mycket, alltså det, i relationer alltid finns det väldigt mycket att jobba på. Mm. Vi har kanske ännu mer eftersom det finns så många olika typer av problem i botten. För ni är ju väldigt öppna i er podd också, och ni beskriver hur vardagen ser ut och ni berättar mycket och får många som kan känna igen sig. Men vad är det som gör att ni vill hålla ihop, om du, Marcus, säger det? Vad är det som är starkt mellan er? Det finns ett starkt kärleksband som har löpt under de 11 åren vi har varit tillsammans. Och det vi har varit med om med vår resa med barn och för tidigt födda barn och kamp för att få barn och sen få barn och karriär som tog iväg fort och jag som blev nykter och hela den här omvändelsen som har varit i mitt liv för 10 år sedan tillbaka, så har Jonna varit en stor del av att jag överlevde överhuvudtaget. Och den kärleken är ju så oerhört, det är ju som en grundlag i mitt liv sedan 10 år tillbaka. Så jag har ju ändå tacka för att jag är vid liv i stort sett. Den kärleken går ju liksom aldrig ur. Sen så gäller det ju bara att man kan inte hålla ihop för att man älskade varandra en gång. Eller för att man har väldigt stor respekt och man tycker väldigt mycket om och så. Utan det måste ju finnas en kraft i kärleken här och nu som också kan leva vidare in i framtiden. Och där är vi väl inte riktigt säkra på än. Mm. Och det är svårt att komma till en konklusion att ställa när man vet när slutar man kämpa för kärleken. Mm. Jag vill ju aldrig sluta kämpa för kärleken. Det verkar vara samma sak med dig, Jonna. Ja, det är det nog. Och sen är det ändå att jag älskar Marcus fortfarande. Trots allt som har hänt, så att och så länge det finns någonting kvar där, så då är det väl värt att testa allt som man kan. Alltså, vi har testat mycket, men samtidigt inte allt. Ja, vi har några grejer kvar. Några grejer till men att i er podd så vet jag att ni har sagt att ni kanske skulle testa och flytta isär ett tag för att se hur det blir. Ja, men så är det. Vi ska göra det. Mm. Då får vi se hur det går. Mm. Ja, det är väl det vi inte har testat än. Så att, och det kanske är... Alltså, tid att göra det på egentligen. Alltså, det borde vi kanske ha testat redan innan. Det är ju innan. Modigt, för en del kan ju vara livrädda då för vad händer då och så vidare. Om man är så symbiotiska som ni låter som ni har varit. Ja, men det är jätteläskigt. Jag tycker det är alltså, riktigt, riktigt jobbigt på många sätt. Samtidigt som jag inte kan se någon annan lösning. Eller jag vet inte vad annars vi skulle kunna göra för att... Ska vi fråga... Vår psykolog Egil Inge, för han har mött många personer, som många par som lever i en relation där man kanske inte vågar ta det steget, men vad det kan leda till. Mm. Ja, tack. Alldeles strax så ska ni få träffa Egil Inge tillsammans med det här paret här.
Ja, vi sitter och pratar här om hur man håller ihop i en relation, och jag har bjudit in Marcus Birro och Jonna Vanatalo som har berättat väldigt öppet och modigt om hur ni kämpar med er relation och nu har bestämt att prova och flytta isär och se om det leder till något nytt. Egil Linge som var här också för 2 år sedan. Det är modigt tycker jag att våga släppa taget om varandra. Ja, man kan ju undra varför det kommer just nu. Ja. Vad tänker ni? Vad tänker du? Nej, men jag tror att när det gäller den konkreta åtgärden, så handlingen att verkligen göra det, så är det ju som Jonna var inne på lite, att vi har inte testat det. Vi börjar bli lite desperata, det måste hända något praktiskt. Liksom, så att det, annars går det inte, eller det håller inte? Nej, eller? Alternativet känns... Det finns ju 2 alternativ förutom det här, och det är att man bara harvar på och bryter ner varandra till någon kollapsar. Eller att man tar ut skilsmässa direkt. Det var ungefär de här 3 alternativen vi hade att välja på, känns det så. Och då är det här bästa av dem. Och sen också efter sist då med återfallet och det, så har vi båda jobbat ganska mycket med oss själva. Vi känner väl att vi måste fortsätta göra det, och då är det bra att få någon typ av distans till varann för att verkligen kunna ta tag i det som vi båda har ansvar för att försöka fixa. Precis, med oss om jag försöker bli någorlunda hela var för sig för oss sen, istället för att vara trasiga tillsammans. Så att det... Det är intressant när man lyssnar på er när ni berättar runt omkring det här. Det är ju, tror jag, om ni skulle gå och fråga era kompisar, vad ska jag göra? Och säga, ja men, gör slut eller avsluta, skulle förmodligen en del säga. Eller, det finns säkert de som säger att man ska kämpa på också. Men en sak jag tänker på, det är ju att vi tror ju alltid att om vi har det väldigt bra, så liksom fungerar relationer bra, eller vi blir starka ihop, eller det blir en bindande kraft. Men det intressanta är ju att när det finns problem i relation, så är problemen nästan mer bindande än när relationen är bra. Så jag tror att kanske de här sakerna som har hänt i er relation har också bundit ihop er. Ja. Inte bara för att klara av kampen, men att det blir en kraft i det här. Därför, det här kan man ju jämföra med ens uppväxt. Man kan säga att om man har föräldrar som är väldigt trygga, då kan egentligen barnen vara hur långt som helst ifrån. De kan bosätta sig i Australien eller någon annanstans i världen. Känner sig barnen otrygga, så håller de sig alltid nära. Därför man måste ha en koll på vad som händer. Så man inte tappar. Ja, precis. Och det har ju funnits mycket, om jag har förstått rätt, i relation att kolla. Ja. Det du säger lite, Marcus, här att det är svårt det här med när förtroendet har brustigt, att vad fasiken ska jag göra för att bli trodd? Man ligger på minus hela tiden. Ja, och det blir hela tiden en kontroll naturligtvis. Och du hamnar i en kontrollsituation fast du egentligen inte kanske vill. Men om du inte svarar eller är borta eller någonting, då är det lätt att det drar igång inom dig naturligtvis. Vad har hänt nu? Så jag tror ju utifrån det ni säger och har berättat, så tror jag ju att det kan vara värt kanske det här försöket att vara ifrån, därför att bara ni ser varandra, så drar ju de här systemen igång. Och ni kanske måste vara ifrån varandra för att verkligen se vad ni har betytt för varandra. För naturligtvis, ni har ju betytt, det säger ni ju också, jättemycket för varandra. Men jag tror inte man klarar av att bryta det bara bägge tillsammans på det här sättet. Utan det är väl klokt som ni har tänkt runt omkring det här. Men bara för att man flyttar ifrån varandra och får distans, menar du att det är i sig någonting som förändrar? Ja, det bryter ju. Liksom, vi ser om man har en överenskommelse att vi ses på söndagar, då kan vi käka med ungarna eller vi är överlämnande. Eller, ni kommer väl också ha barnen uppdelade. Så tror jag att om man kommer ifrån och man kanske får lite mer sin egen tid och så här, naturligtvis en del av de här beteendena bryts. Sen naturligtvis är det ju en fara, för man kan ju kanske trivas jättebra. Ja. Men då är det ju, då skulle man ju förmodligen, det andra valet som ni säger, det skulle vara att fortsätta tills någon inte orkade, va? Så att det här kan ju vara en utväg, och kanske vi inte ser vad den andra betyder så länge den finns där. Ja, exakt. Det kanske inte räcker med en resa till Italien någon vecka så. Nej. Utan man kanske behöver ett längre break på det sättet. Men sen ska vi ju, alltså vi ska ju, barnen ska ju bo hemma, så att det är vi som växelvis bor någon annanstans, så att just för att göra så lindrigt som möjligt för dem, att de inte ska behöva flytta omkring, utan det får vi
Känner du dig rädd för, Jonna, för du har lite uttryckt det, för det här att man upptäcker att det här var bättre? Eller att den andra kanske tycker att det var bättre? Ja, jo kanske det. Men då är man ju värd det försöket av, ja, den precis. Anledningen med. För det hade ju, som du är inne på det också, det hade ju inte gått att gömma en som inte hade testat det. Alltså om det är så att någon av oss trivs bättre med det, så hade ju den känslan varit kvar även om vi hade försökt vara i samma hus liksom. Ja, det känns någonstans att vi har verkligen med näbbar och klor liksom hamrat oss fast vid den här relationen, och det ska hålla tills vi dör. Och då får man ju kanske ändå... Vad är det för känsla i dig då, att när du tänker på det, att du ska flytta? Eller Marcus ska flytta? Nej, men nu känns det alltså... Jag tycker det är läskigt, absolut, för att det är någonting som vi inte har gjort. Jag vet inte vad det kommer resultera i slutändan. Men samtidigt så känns det är en lättnad i det också. Jonna, vad var det du tyckte mest om hos Marcus när du träffade honom? Det undrar jag med. Ja, den stora länge frågan. Sen. Ja, exakt. Men vad tror du, vad var det du blev fascinerad av? Ja, rock'n'roll. Ja, men faktiskt någonting sånt. Vad hände med den? Ja, eller hur? Fast den var häftig. Rock'n'roll, hur då? Nej, men han var lite... Stökig. Lite stökig, och jag vet inte, det var någonting skärmigt med det, gissar jag, så här i efterhand. Fast det var skärmigt då, det är inte skärmigt 11 år senare. Så att... Men det är ju det som är det intressanta, var att det vi ofta blir fascinerade av. Mm. Kanske en kille som är lite extrovert eller som ibland finns, ibland inte finns. Man är inte där, liksom, det kan ju väcka en attraktion. Mm. Men det är väl precis samma sak som har blivit problemet idag. Om du rockar för mycket. Mm. Ja, så är det ju. Men sen är det också, du är ju en väldigt omhändertagande person, och när vi träffades så behövde jag bli väldigt omhändertagen eftersom jag drack och höll på. Och är det ett problem idag för dig? Ja, jag vill inte bli omhändertagen längre, och jag vill inte bara bli degraderad till den här missbrukspersonligheten, för jag är tusen andra grejer också. Mm. Och ibland kan jag bli lite trött på det, och det är mitt eget val. Jag har ju varit öppen och skrivit böcker och allt det där, så att jag skyller inte på någon, men jag kan bli lite trött på att man degraderas ner till liksom misstänkliggjord missbrukare som hela tiden är en halvtimme från att ta ett återfall. Leva hela tiden med den där, det är lite, det kan vara. Men det är där jag tror att våra roller, just att det är svårt. Jag förstår det. Alltså, det måste vara jättejobbigt. Jag tycker det är genant att erkänna att jag behandlar honom eller har behandlat honom så. Men hur skulle jag inte kunna göra det, eftersom det är de här återkommande återfallen under åren som ändå spökar och liksom fortfarande... Men samtidigt är det väl någonting som ligger också hos dig, att du är bra på att vårda. Ja, absolut. Du är bra på att ta hand om. Precis. Om du var en tjej som vi ser inte var det, så skulle du förmodligen ha gått för länge sedan. Ja, visst. Men Egil, jag undrar lite, vad ska man tänka på då? Om man nu flyttar så här, finns det någonting man kan... Ni terapeuter brukar prata om hemläxor. Vad kan man göra? Nej, alltså jag tror att man måste strukturera det ändå. Man måste ha bestämda tider där man vid överlämnande, eller att om man ska göra för barnens skull saker tillsammans. Man ska inte säga att vi får någon gång under veckan. Utan jag tror att det är bra om man bestämmer. Vi gör det på söndagar. Mm. I den mån det går. Man måste skapa en struktur runt omkring. Mm. Sen måste man ju också bestämma att man måste utvärdera det här någonstans. Mm. Ja, så att det inte blir ett permanent lösning, utan man får ju säga till sig, eller som par får man ju prata, okej, vi prövar det här till 1 maj 2015, men då måste vi också ta en hel dag, vi måste sätta oss ner, vi måste diskutera vad har varit bra i det här, vad har varit dåligt, hur går vi vidare. Men jag märker också när man pratar med det här med de få vänner jag har kvar och de några bekanta, hur otroligt mycket mer, alltså det känns som att det finns liksom inte en relation, det är inte ett äktenskap som flyter på ett bra sätt, utan precis under ytan så är det liksom stormkrig. Men är inte det problemet, att man tror vad är bra sätt? Att man inte skulle ha problem? Nej, men problemet blir ju när man då det känns som att det är ett nederlag att visa att man har problem. Mm. Det är därför vi väljer att göra det här och prata om det och skriva om det. Jag har haft mina liksom, när det gäller den här offentligheten, jag kan tycka att det blir jobbigare och jobbigare, och det är också en del av problematiken när det gäller min sjukdom och massa andra saker. Men när det gäller den här biten så tror jag ändå att det är nödvändigt att göra det. Därför att få bort den här känslan av att det är ett nederlag. I så fall förlorar alla. Och kan vi prata om det, så kanske andra kan prata om det. Enda sättet man kan nå in till andra människor och känna sig mindre ensam, det är när man pratar om grejer, annars funkar det aldrig. Det är ju många som beskriver som ett nederlag, måste du känna igen. Absolut. Mm.
Och det är en bild av vi har träffats och vi ska ha barn. Jag menar, många har ju erfarenheter också från familjer där familjer inte har hållit ihop. De kanske har varit gifta men man inte har, så vill man göra någonting annat och så går det inte. Så blir det inte den här familjen man har drömt om. Det är ju förväntningar som är spöken. Tragiskt eller ledsamt. Mm. Men om du skulle ge ett råd nu här, det sista du gör innan vi hoppas att vi ses här snart igen. Vad skulle du säga? Vad skulle du ge Jonna och Marcus för råd? Ja, mitt råd är ju att ni skulle behöva byta, vad ska vi säga, era goda sidor. På det sättet att Marcus skulle behöva bli lite mer omhändertagande. Och du skulle, enligt ert språk, då, rocka mer. Ni skulle behöva skifta emellan de här två. Liksom, att öka på ditt omhändertagande och du skulle öka på lite mer din frihet eller på det sättet. För att få den här balansen. För nu är det, just nu är det ju en obalans. Ja. Mm. Ingen mår bra av den andra sätt. Nej. Det var ganska konkret, tyckte jag. Ja, bra. Det är jobbigt med konkreta grejer, för då måste man göra dem. Ja, men det är bra. Hemläxor är bra. Och ni, lycka till. Ni är modiga och bra som vågar vara öppna om det här, för jag tror många har hjälpt av det. Tack. Tack för att ni kom alla tre.